Ja, just det, det här var sådana tändare in. Då kan man tända de här ljusen också. Are really? Ja, jag kan med det här, okej. Wow, hur gjorde du det där? Fan vad coolt. Yeah! Jag tror på F bara. Jag tror det finns mer ljus än så. Nu letar jag bara efter ljus bara för det. Här har vi! Wow! Kan demonen spruta ut dem, vad jag är nära att säga? Spruta ut dem, det är fan. Ben! Har någon ficklampa eller? Are you here? Yeah! Spill it, boy! Yeah, I found the loom in here! Har någon kamera? Nej! In the beninging! In the beninging, the mighty beninging! Det här är fan världens bästa ljus, kolla här. Har ni sett ett bättre ljus än det här? Nej. Då behöver vi... Hopp! Hopp! Han var där i mig! Vad sa du, Visby? Jag hörde inte. Flytta boken närmare fönstret. Han har redan skrivit i boken. Han har redan skrivit i boken. Han har skrivit? Ja, fan, då är vi färdiga för helvete. Ja, var det det vi väntade på? Ja, det är lår. Jaha, men då så. Vad hade vi mer då? Nu har vi bara krusit ringt och kort på fans raper då, eller? En liten onanist. Men om vi har lagt in crucifix, ja, då får någon också vara tiltan, för jag tror inte han var. Margaret Moore, hej då. Margaret. Margaret. Jag heter den här också Margaret. Oh, Maggan. Korv. Korv, vad är det morsan brukade göra? Den är så jävla god, det var 100 år sedan. Typ korv, lök och potatissoppa. Så jävla gott. How old are you? Alla bara samlas här. 52. Gammelkärring. Jaha. Are you friendly? Do you want us to leave? Hello? What's your name? Feteressaren. Du för fan, han vill inte prata för. Testa starta om den en gång då. Hello? Nu stänger du av den. Ja, då. Are you friendly? Vem stänger av den? Hon har adressa, vem annars? Ringjävel. Hon har adressa, kan jag tala hallå? Where are you? Ja, du kan inte få det, vet vi för fan det är nog. Fan. Bra, det visste vi inte. Vad ska jag göra en ny gubbe för att spela med er då? Utropstecken Seablade till att börja med, Koske, okej? Okay? Tack så mycket. Och sen... Du tror strecken lugna pullan, gumman. Ja. How many have you killed? Do you like Backstreet Boys? Gillar du ju Hio? Hey. Hooga shaka, hooga. Kolla, nu har jag löst det! Hugga, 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 I can't stop this feeling! Nej. I can't stop this penis! Deep inside of me! Nej,
Ni gjorde alltså ingenting vettigt på den här stunden. Alltså vi försökte, hon vägrade ju börja jaga oss och gör ingenting. Så jag behöver göra allt åt det, va? Gör det där, visst. Ja, Margaret Moore, ja, jag löser det. Yo, bitch! What up? Show yourself! What up? What up, homie? Killresa! Kill, kill, kill! Va? Show your pussy! Show vegana! Vegana, hör du Bobs, please! Give us vegana! Kom och... Oh, oh. Är hon här, du? Hon jagar någon. Ah, nej! Jag har inget foto kvar i alla fall. Nej. Hora. Då finns ingen... What the fuck är det för jävla creepy liten sak? Var det där hon som dödade mig? Var fan dog Emil och sånt? Var fan dog Emil? Den ligger ju för fan här, är du blind eller? Var fan dog Emil och sånt? Vem har hett sagt nice, i bussen? Nice, men du gör rätt igen. Man behöver aldrig plugga. Har jag hört rykten. Tänkte inte på det, nej. Hatar du städer? Wow, har du nästan streamat i 7 timmar? Ja. Vadå? Igår streamade jag i 10 timmar. Nej, jag ljög. Igår streamade jag 11 timmar. I förrgår i 10. Och idag tänkte jag köra 12. Och imorgon 13. Så, utropstecken sub. Tack så mycket. Utropstecken OB. Ah! Fuck, bitch! Ah! Vadå? Okej. Här går jag ut igen. Alltså, jag ser inte ett skit. 0500. Svär inte. Jag har inte ens sur. Vad fasiken. Hej, han doge. Vad för något? Här, på sängen här. Jag säger så här. Är det vinden? Då är det Walter F4. Är det vinden så är det ju resten som fixar det här. Nu är det någon som går här. Jag ska säga så här. Så vi ser om det räcker eller inte. Show yourself! Kom, kom. Nu är det fan kallt. Är det kallt nu? Ja, fan du... 5 grader. Han har fått alla uppdrag i alla fall, så det är skönt. Ja, bara ska vi... Ja, vi fick smart sikta. Kan någon försöka prata? Ja. Jag kan prata, jag är modig. Vad ska vi göra? En spiritbox? Ja, prova spiritbox. Vad fan är den då? Jag vet inte. Wow! Här, jag såg hans steg! Han är inne i hörnet här. Det var läskigt. Vad har vi nu då, med andra ord? Vi har EMF och fingerprint. That's it? Ja. Så so Banshee eller Revenant, that's it? Och då är det freezing eller ghostwriting. Men freezing har vi ju fått. Det hade nej. Ju för fan... Nej, det har vi inte fått. Är inte det när det kommer rökmoln ja, runt? Nej. Det var ju... Jag hade använt smart sticks. Aha. Fuska. Oh, han går här! Oh, jävlar. Han är fan i mig. Jag tyckte det blev skönt ett tag. Ah, right in my book, ah. Blöd! Yeah. Fan, bara en... Kan det inte vara Ghost Orb? Han är ju enbent i alla fall. Ja, det gör ju bara en vänsterfot hela tiden. Stackarn. Ni har tagit kort på fingerprint, va? Ja. Ja. Oh! Fuck, du försvann direkt alltså. Nej, här! Jag tror jag fick den. Jag fick den. Han hantar ju för fan. Och där han dog. Vi bara går där som ingenting. Han fucking hantar. Så jag tog kort på han. Fuck off. Nu drar vi. Oh, let's go. Man hör Axis. Benny.
Nanna, vi har inte fått bevisen. Nej, just det. Fuck, alltså drag kan vi inte göra. Nej, just det. Nej, jag vet inte vad vi ska göra, alltså. Vi får inte fan någonting. Inte skriva i boken eller Venus. 6 grader. Har du flyttat boken eller? Ja, då har vi bara visst. Är du blind eller? Spring! Jag flyttar, jag flyttar på boken! Ta kort på det, ska jag göra också. Ja, just fan. Alltså, jag behöver inte vara kvar. Hejdå. Är det ghostwriting? Jag hade inget kort kvar. Ja. Du måste trycka igen för det. Jag hade ingen aning. Fyra liter med någon vanlig annan. Jag skulle inte ha sagt. Så, du vet att Ressa, så fort Ressa kan trycka på en knapp så måste han göra det. Han är som en jävla trotsålders barn. Jag försöker distrahera. Vad är det? Fisk på! Ja, men vad fan! Jag distraherar honom! Är du med? Ressa! Ressa! Snälla och rara, helt underbara, och deras saga berättas igen. Welcome back. 130, easy. Jag tänkte att vi kan sjunga en låt om hur många. Among Us är sämst.